Ria. Ria, Ria. Ria, Ria, Ria. Rio, du måste börja gräva här. Jag ska inte gräva. Kasta. Rio, är du med? Är du med? Rio, hämta. Hämta den då. Ja, duktig. In 1 kilometer, turn left onto 120. Kolla, han har så lite så här kanten. Thank you.
Oj. Upp med dig! Upp med dig!